Lektion 1. Shoppingvanor. När det gäller att köpa kläder brukar jag gå till varuhus eller nätbutiker. Det är ganska rimligt. Föredrar du den ena framför den andra? Jag tycker att nätshopping är bekvämt, men varuhus ger omedelbar tillfredsställelse. Det kan jag uppskatta. Det är något härligt med att prova kläder innan man köper. Ja visst. Det hjälper också till att undvika besväret med returer. Absolut. Har du någonsin beställt något online som sett helt annorlunda ut i verkligheten? Många gånger. Det är som en överraskningspresent, men inte alltid en trevlig sådan. Jag kan relatera. Jag beställde en gång en klänning som skulle vara klarröd, men den kom fram i en matt rödbrun färg. Det är ganska nedslående. Kanske borde vi hålla oss till butiker där vi kan se varorna på nära håll. Lektion 2. Karriärval. Jag har märkt att människor i individualistiska samhällen är mer villiga att säga upp sig från sina jobb och ta en ny position någon annanstans. Det är en intressant observation. Det verkar som att de prioriterar personlig tillfredsställelse framför anställningstrygghet. Precis. Det återspeglar en annan inställning till balansen mellan arbete och fritid. Jag undrar om kollektivistiska samhällen har olika synsätt på jobbbyten. De betonar sannolikt lojalitet och stabilitet, vilket kan avskräcka från frekventa jobbbyten. Ja, det är fascinerande hur kultur formar våra beslut. Tror du att detta påverkar arbetstillfredsställelsen överlag? Jag tror det. Individer i individualistiska samhällen kan känna sig friare att följa sina passioner. Det kan leda till större lycka i deras karriärer. Lektion 3. Vikingarnas motståndskraft. Visste du att vikingarna kunde segla även i mycket dåligt väder? Ja, deras långbåtar var ganska anmärkningsvärda. Många vikingalångbåtar var ungefär 20 meter långa, vilket är imponerande. Det är verkligen imponerande. De var designade för både snabbhet och hållbarhet. Precis. Det är häpnadsväckande hur skickliga de var som sjömän och navigatörer. Jag beundrar den nivån av motståndskraft. De vågade sig ut i okända vatten med självförtroende. Det är ett bevis på deras äventyrsanda. Tror du att moderna sjömän skulle kunna lära sig av sina tekniker? Absolut. Anpassningsförmåga och mod är tidlösa egenskaper. Lektion 4. Europeisk dynamik. Det verkar finnas en nivå med en europeisk superstat som utövar en ny dominans från Bryssel. Det är ett riktigt påstående. Vad tror du att detta betyder för enskilda länder? Det kan leda till en mer centraliserad styrning, vilket kan vara både fördelaktigt och utmanande. Ja, visst. Vissa kanske uppskattar stabiliteten, medan andra kanske motsätter sig att förlora sin autonomi. Det är en komplex balansgång mellan enighet och självständighet. Absolut. Jag tycker det är fascinerande hur politik formar våra dagliga liv. Ja, och det leder ofta till hetsiga debatter. Sant. Det är viktigt att delta i dessa diskussioner för att förstå olika perspektiv.
Jag håller med. Kunskap främjar välgrundade åsikter, vilket är avgörande i ett demokratiskt samhälle. Lektion 5. Stammens ledarskap. Pavatan Pavatun var en stor hövding för alla stammar i den regionen. Jag har hört talas om honom. Hans ledarskap måste ha varit betydelsefullt. Sannoliken. Han förenade olika stammar, vilket inte är någon liten bedrift. Det krävs vision och diplomati för att föra människor samman. Absolut. Jag undrar vilka utmaningar han mötte under sin ledarskapsperiod. Jag kan bara föreställa mig det. Att förena olika kulturer kan vara ganska komplicerat. Ja, och att upprätthålla freden mellan dem är avgörande. Hans arv måste ihågkommas med stor respekt. Definitivt. Ledare som han formar historiens gång. Lektion 6. Tropisk flykt. För att fullt ut kunna njuta av den tropiska atmosfären är det ett klokt beslut. Ja, visst. Behöver du några tips på aktiviteter? Jag skulle gärna höra era förslag. Vad sägs om att utforska lokala marknader för autentisk mat? Det låter härligt. Jag tycker om att smaka lokala smaker. Du kan också prova snorkling. Det marina livet är hisnande. Snorkling står på min lista. Jag har alltid velat se färgglada korallrev. Du kommer inte bli besviken. Det är som att komma in i en annan värld. Jag kan knappt vänta. Har du några andra tips för en perfekt tropisk semester? Lektion 7. Alternativ till skidåkning. Låter som ett bra alternativ istället för att åka skidor. Ja. Njöt du av din tid i backarna? Det gjorde jag. Däremot tyckte jag att kylan var ganska utmanande. Det kan jag förstå. Skidåkning kan vara både spännande och utmattande. Precis. Jag föredrar varmare aktiviteter, som snöskovandring. Det är ett fantastiskt alternativ. Det låter dig njuta av landskapet utan kylan. Ja. Dessutom är det bra träning. Jag håller med. Att hålla sig aktiv samtidigt som man njuter av naturen är alltid en vinst. Kanske borde vi planera en snöskovandring tillsammans. Lektion 8. Kommunikationsstilar. En skillnad jag har observerat är kommunikationsstilen i olika kulturer. Det är ganska spännande. Jag är nyfiken på hur du skulle beskriva det. Jag märker att vissa kulturer är mer direkta, medan andra föredrar subtilitet. Det är en intressant skillnad. Den kan leda till missförstånd. Ja, det är viktigt att anpassa sig till andras kommunikationsstil. Absolut. Jag tycker att aktivt lyssnande hjälper till att överbrygga dessa klyftor. Det är en värdefull färdighet. Det visar respekt och öppenhet. Ja. Det möjliggör mer meningsfulla samtal. Låt oss öva på de färdigheterna i våra diskussioner. Lektion 9. Bygga upp självförtroende.
Att öva på att prata i telefon med en vän kan hjälpa till att stärka självförtroendet. Jag håller helt med. Det lindrar rädslan för att göra misstag. Precis. Det är en trygg plats att förbättra kommunikationsförmågan. Har du provat det? Ja, och det var förvånansvärt hjälpsamt. Jag borde ge det ett försök. Jag känner mig ofta nervös under telefonsamtal. Du kommer att känna dig mer bekväm med övningen. Det är lugnande. Jag ska be en vän om hjälp. Bra idé. Tillsammans kan ni stötta varandra. Lektion 10. Vägbeskrivning. Visst, det är precis längre ner på gatan. Sväng vänster vid trafikljusen. Det låter enkelt nog. Hur långt är det härifrån? Det är bara 5 minuters promenad, så du behöver inte vänta länge. Perfekt. Jag uppskattar tydliga anvisningar. Jag försöker alltid vara så precis som möjligt. Det är viktigt. Jag går ofta vilse utan tydlig vägledning. Jag kan relatera. Det är lätt att bli omvänd på okända platser. Absolut. Tack för din hjälp. Jag känner mig mer självsäker nu. När som helst. Njut av din tid på din destination. Lektion 11. Stadsutsikt. Jag hoppas att vårt hotellrum har en fin utsikt över staden. Det skulle vara fantastiskt. Jag tycker alltid att utsikten över staden är uppfriskande. Ja, det är något magiskt med de blinkande ljusen på natten. Jag håller helt med. Det är som om staden lever med berättelser som väntar på att bli berättade. Precis. Tänk dig att smutta på en kopp kaffe medan du tittar på stadssilhuetten. Det låter härligt. Jag kan redan föreställa mig det. Vi borde definitivt be om ett rum med utsikt när vi checkar in. Absolut. Jag skulle bli ganska besviken om vi fick utsikt mot en tegelvägg. En tegelvägg väcker väl inte mycket spänning? Lektion 12. Segling söderut. Jag hörde att några äventyrare nyligen seglade söder om sjövägarna. Det låter spännande. Jag undrar hur de lyckades med det. Jag tror att de använde en öppen båt och förlitade sig starkt på sina instinkter. Det måste ha krävt otroligt mod och skicklighet. Absolut. Att möta elementen i ett så litet fartyg är ingen liten bedrift. Jag kan inte föreställa mig spänningen i att navigera i de där vattnen. Det måste ha känts som en episk resa. Eller hur? Jag beundrar deras beslutsamhet att utforska det okända. Det krävs verkligen en speciell sorts person för att anamma sådana utmaningar. Lektion 13. Utforska spontant. Jag tror att det bästa sättet att resa är att utforska på sina egna villkor. Jag håller helt med. Spontanitet leder ofta till de mest minnesvärda upplevelserna. Ja. Man vet aldrig vilka gömda pärlor man kan upptäcka. Precis.
Några av mina favoritäventyr var oplanerade. Min med. Det är befriande att omfamna det oväntade. Det är det verkligen. Det gör resan lite mer spännande. Jag tycker ofta att de bästa berättelserna kommer ur ögonblick av spontanitet. Absolut. Livet är för kort för att hålla sig till en strikt resplan. Låt oss lova att vara spontana under vår resa. Lektion 14. Immigrationsberättelser. Jag läste nyligen om miljontals människor som immigrerar till USA från olika länder. Det är ett fascinerande ämne. Varje berättelse är unik och full av mod. Ja, verkligen. Många har kommit från Mexiko och flera asiatiska länder. De för med sig rika kulturer och traditioner. Precis. Det skapar en levande väv av mångfald. Jag tycker det är inspirerande hur de anpassar sig och trivs i en ny miljö. Absolut. Deras uthållighet är berömvärd. Vi borde lära oss mer om deras erfarenheter. Det låter som en underbar idé. Lektion 15. Midway Adventures. Har du någonsin besökt en cirkus mitt i gatan? Ja. Det är alltid fyllt med spänning och skratt. Jag älskar åkattraktionerna, särskilt pariserhjulet. Utsikten från toppen är hisnande. Och karusellen väcker barndomsminnen. Det gör det verkligen. Jag njuter av den finurliga musiken. Berg- och dalbanorna är dock de riktiga spänningssökarnas favoriter. Åh, ja. Adrenalinkicken är oöverträffad. Det är fantastiskt hur de skapar sådana spännande upplevelser. Lektion 16. Pendlingskreativitet. Jag bestämde mig nyligen för att ändra mina pendlingsvanor. Det låter spännande. Vad inspirerade denna förändring? Jag tänkte göra det roligare och mindre vardagligt. En lysande idé. Hur planerar du att uppnå det? Jag planerar att lyssna på ljudböcker och poddar under min pendling. Det är ett fantastiskt sätt att utnyttja restiden. Ja. Det skulle kunna förvandla en tråkig resa till en berikande upplevelse. Jag kanske bara hänger med dig i den här strävan. Ju fler, desto roligare. Låt oss utforska nya ämnen tillsammans. Lektion 17. Sportdilemmat. Det har varit en hel del debatt om idrottare och prestationshöjande droger. Ja, det är verkligen ett kontroversiellt ämne i sportvärlden. Många anser att det är oetiskt att uppmuntra idrottare att ta droger. Jag håller helt med. Det undergräver andan av rättvis konkurrens. Ändå menar vissa att pressen att prestera kan leda till desperata val. Det är en oroande verklighet. Den skapar moraliska dilemman för idrottare. Och tyvärr har många andra blundat för problemet. Det är nedslående att se.
Vi måste förespråka integritet inom idrotten. Lektion 18. Vännernas arbete. Jag fick nyligen höra talas om en grupp vänner som anlitade arbetare till ett stort projekt. Det låter spännande. Vad handlade projektet om? De behövde gräva bort massor av jord och sten till en byggarbetsplats. Oj. Det låter som ett rejält åtagande. Nästan allt arbete utfördes med spadar, hackor och hästar. Det måste ha varit otroligt arbetskrävande. Ja, verkligen. Jag beundrar deras engagemang i uppgiften. Det är fascinerande att tänka på hur mycket arbete som läggs ner på sådana här projekt. Och hur lagarbete spelar en avgörande roll för att slutföra det. Lektion 19. Väderentusiasten. Jag tycker det är fascinerande att se meteorologer peka ut olika områden på kartan. Det är ganska fängslande. De väcker vädret till liv. Jag älskar hur de förutspår vad vädret kommer att ändras. Ja. Det hjälper oss att planera våra dagar därefter. Tänk dig att kunna förutspå vädret för att leva. Vilket spännande jobb det måste vara. De måste veta så mycket om mönster och system. Ja, verkligen. Och de måste vara beredda på oväntade förändringar. Det är en ständig utmaning som håller en på tårna. Lektion 20. Det viktigaste vid resor. När jag förbereder mig inför en resa funderar jag ofta på det viktigaste. Det är verkligen viktigt att planera i förväg. Vad brukar du tänka på? Jag ser alltid till att packa bra toalettartiklar. Det är en avgörande punkt. Du vill inte bli ertappad utan dem. Precis. Ett bra resekit kan göra hela skillnaden. Jag funderar också på vilka typer av kläder jag kommer att behöva. Smart tänkande. Väderförhållandena kan vara oförutsägbara. Och låt oss inte glömma vikten av bekväma skor. Absolut. De kan avgöra om din reseupplevelse blir bra eller dålig. Lektion 21. Feedback spelar roll. Jag tror att det är viktigt att få feedback från andra användare. Absolut. Att ta emot olika perspektiv kan öka vår förståelse. Det kan också hjälpa oss att förbättra våra idéer avsevärt. Ja, konstruktiv kritik är en gåva, om än ibland svår att acceptera. Mycket sant. Det är dock avgörande för personlig och professionell utveckling. Precis. Det är som att ha en spegel som speglar våra styrkor och svagheter. Och det uppmuntrar till samarbete, vilket alltid är fördelaktigt. Ja. Lagarbete leder ofta till innovativa lösningar. Jag märker ofta att feedback öppnar upp nya vägar för kreativitet. Lektion 22. Bekymmer från det förflutna. Jag läste att under 1980-talet fanns en ökad oro kring olika samhällsfrågor. Ja, det var ett omvälvande decennium, helt klart. Opinionsförändringen var ganska märkbar, eller hur?
Ja, det verkade som att olika rörelser tog fart under den tiden. Det är fascinerande hur samhället reagerar på förändrade omständigheter. Mycket sant. 1980-talet präglades av betydande kulturella förändringar. Jag undrar hur dessa förändringar format det moderna samhället. De lade verkligen grunden för många aktuella diskussioner. Det är intressant att analysera hur historien påverkar vår nutid. Lektion 23. Jubileumsfirande. Jag hörde att du planerar ett speciellt firande. Ja, det låter trevligt. Eller hur? Någon speciell anledning till firandet? Det är deras årsdag, så vi anordnar en sammankomst. Det är underbart. Årsdagar är värda att fira. Jag håller med. De markerar viktiga milstolpar i relationer. Hur planerar du att fira? Vi ska ha en liten middagsbjudning med nära vänner. Det låter härligt. Intima sammankomster kan vara väldigt speciella. Lektion 24. Vårdade stunder. Jag tror att sann kärlek handlar om att värdesätta varandra. Jag håller helt med. Det är de små gesterna som betyder mest. Ja. Det är viktigt att hitta tid för varandra, även mitt i hektiska liv. Ja, verkligen. Engagemang handlar om att få de där ögonblicken att räknas. Och det är underbart att se par som fortfarande flörtar efter flera år tillsammans. Ja. Det håller gnistan vid liv, eller hur? Absolut. Små saker som att måla naglar kan vara en härlig ritual. Jag älskar det. Det är ett vackert sätt att knyta an till varandra. Kärlek handlar verkligen om gemensamma upplevelser och tillgivenhet. Lektion 25. Beslut om gästlista. Hur många gäster tänker du bjuda in till festen? Jag tänkte mig runt 8 till 10 personer. Det låter som ett hanterbart antal. Ja, jag tror att det kommer att skapa en mysig atmosfär. Finns det några särskilda gäster du är exalterad över? Jag ser särskilt fram emot att träffa dem som har stöttat mig genom åren. Det är underbart. Det är alltid trevligt att fira med dem som betyder mest. Precis. Jag vill att alla ska känna sig inkluderade. Det låter som en underbar plan. Lektion 26. Shoppingstrategier. Har du någon strategi för att se till att du aldrig glömmer något när du handlar? Jag gör mitt bästa, men ibland glömmer jag bort saker. Det händer de bästa av oss. Ja. Jag tycker att det hjälper oerhört mycket att göra en lista. En lista är verkligen en pålitlig metod. Jag försöker också kategorisera varor baserat på butikens layout. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det minimerar backspårning och sparar tid. Den strategin borde jag anamma. Lektion 27. Charlie Browns promenad.
Har du någonsin lagt märke till hur Charlie Brown ofta är i centrum för uppmärksamheten? Ja. Han har en sådan charm man lätt känner igen sig i, eller hur? Jag älskar hur karaktärerna alltid kommenterar hans närvaro. Det är som om de har ett outtalat erkännande av hans personlighet. Ja, där kommer gamle Charlie Brown, säger du. Ja. Det är ett bevis på hans uthålliga karaktär. Gamla gode Charlie Brown hittar alltid ett sätt att få oss att le. Hans äventyr påminner oss om våra egna kamper och triumfer. Precis. Det gör honom till en ikonisk figur. Lektion 28. Hemuppgraderingar. Har du någonsin funderat på att fräscha upp ditt hem med snabba renoveringar? Det har jag absolut. Det kan göra en betydande skillnad. Ja. Ibland kan ett nytt lager färg förvandla ett rum. Absolut. Det är fantastiskt hur färg påverkar humöret. Jag tycker också om att möblera om för att få ett nytt perspektiv. Det är en jättebra idé. Det kan skapa en helt annan atmosfär. Har du provat att lägga till dekorativa element, som växter? Ja. De ger liv och vitalitet åt ett utrymme. Det är verkligen givande att personliggöra sin omgivning. Lektion 29. Weekendresor. Har du någonsin funderat på att åka på en spontan weekendresa? Absolut. Det låter spännande. Jag tror att det kan vara ett uppfriskande avbrott från rutinen. Ja, visst. Ibland är ett miljöombyte allt vi behöver. Har du några resmål i åtanke? Jag har funderat på en strand eller en pittoresk fjällstuga. Båda alternativen låter ljuvliga. Jag skulle gärna vilja utforska nya platser. Spontanitet kan leda till oförglömliga äventyr. Lektion 30. Stridspilotens återkomst. Det är ganska märkligt att återvända till Texas efter alla dessa år. Det måste verkligen kännas nostalgiskt för dig. Var du pilot under din tid här? Ja, jag tjänstgjorde som stridspilot i Texas Air National Guard. Det var spännande dagar. Det låter spännande. Vilket flygplan var ditt favoritflyg? Jag hade en särskild förkärlek för F4 Phantom. Den var kraftfull och smidig. Jag kan bara föreställa mig känslan av att sväva genom himlen. Har du haft några minnesvärda upplevelser? Ja, absolut. Det var en gång under en träningsövning när jag utförde en perfekt barrel roll. En barrel roll. Det låter imponerande. Fick du några applåder för det? Det gjorde jag faktiskt. De andra piloterna jublade, och det kändes som en scen ur en film. Lektion 31. Idrottsliga prestationer. Har du märkt hur de senaste idrottsframgångarna har väckt en hel del diskussioner? Ja, det är fascinerande. Särskilt med systrarna Williams i tennis och Tiger Woods i golf. Precis.
De har verkligen dominerat sina respektive sporter. Det väcker en intressant punkt om representation inom idrott, eller hur? Absolut. Det verkar som att diskussioner om ras och framgång ofta kretsar kring vita idrottare. Ja, och ändå utmanar prestationerna hos sådana som systrarna Williams den berättelsen avsevärt. Det gör de verkligen. Deras envishet och skicklighet har omdefinierat vad framgång innebär i tennis. Dessutom har Tiger Woods förändrat golfens landskap och gjort det mer tillgängligt för många. Det är anmärkningsvärt hur de har inspirerat en generation idrottare från olika bakgrunder. Lektion 32. Förhandlingstid. Jag hoppades på 50 dagar för vårt projekt. Vad sägs om att vi ses halvvägs om 47,5 dagar då? Det låter rimligt. Det är alltid bra att kompromissa. Ja, det håller i sig lugnet och hjälper oss att gå framåt. Just det, och det visar också att vi båda är engagerade i resultatet. Absolut. Dessutom ger det oss lite flexibilitet. Flexibilitet är nyckeln i alla samarbeten. Ja, visst. Det möjliggör justeringar om det behövs. Och det visar att vi värdesätter varandras tid. Lektion 33. Örtmediciner. Har du någonsin provat att göra dina egna hudvårdsprodukter? Ja, det har jag. Jag hoppades kunna göra ett hemmafixerat ansiktsvatten med kamomill. Kamomill är ett utmärkt val för att lugna huden. Jag håller med. Den har så lugnande egenskaper. Vilka andra ingredienser planerar du att använda tillsammans med kamomill? Kanske ska jag tillsätta lite rosenvatten för extra återfuktning. Det låter ljuvligt. Kombinationen måste dofta underbart. Det är verkligen ganska uppfriskande. Har du provat att göra toners förut? Jag har inte det, men jag tycker konceptet är spännande. Lektion 34. Slätterindianer. Har du någonsin studerat slättindianerna i Nordamerika? Ja, deras historia är otroligt fascinerande. De bodde främst på den centrala prärien, eller hur? Korrekt. Deras levnadssätt var nära kopplat till jakt. Det är imponerande hur de anpassat sig till sin omgivning. Ja, sannoliken. De var skickliga jägare och samlare. Deras kunskap om landet var anmärkningsvärd. Absolut. De visste hur man utnyttjade alla tillgängliga resurser. Det är ett bevis på deras motståndskraft och uppfinningsrikedom. Lektion 35. Resa utomlands. Har du någonsin rest utomlands på semester? Ja, jag har haft turen att besöka flera länder. Det är underbart. Vilken var din favorit? Jag njöt verkligen av min tid i Italien. Kulturen är fascinerande. Italien är verkligen en skattkammare av historia och konst. Jag håller med. Maten var en upplevelse i sig.
Jag kan bara föreställa mig. Vilka rätter gillade du mest? Pastan var utsökt och gelaton var himmelsk. Gelato verkar alltid vara en höjdpunkt för resenärer.